När coronapandemin slog till med full kraft drabbades Kristin Kaspersen hårt. Hon insjuknade i viruset och vägen dit blev lång och utdragen. Men även om läkarna till slut friskförklarade Kristin, fortsatte profilen att kämpa med sin hälsa. Hon fortsatte få feber som kom då och då, och trots att läkarna gjort alla tänkbara undersökningar visste de inte vad Kristin fått. Månader senare tycktes allt gå åt rätt håll och Kristin började känna sig allt piggare. Men vägen framåt var tuff och energitagande. Men nu har Kristin Kaspersen återigen drabbats av en hälsoförändring. Det är i en story på sin Instagram som den folkkära programledaren berättar om smärtorna hon tvingats leva med i nästan ett år. I ett inlägg berättar Kristin att hon sökte upp läkare för att få bukt med vad det är som är fel med hennes rygg. Äntligen fått svar på varför min rygg strulat, som jag nämnt tidigare i samband med löpning. Märröntgen visade inget, glad då de misstänkte diskbråck. Idag ultraljud och det visar sig att 2 av 3 muskelfästen i baksida lår har varit skadade och är svullna. Det leder till att de klämmer på ischiasnerven, typ konstant, skriver en lättad Kristin och fortsätter. Så glad att de äntligen hittat problemet för, nu kan jag göra något åt det efter närmare 1 år av ont. Så jag är superglad nu. Nu har jag fått spruta, inte jätteskönt just nu, och sen börjar rehab. Lycka att få svar så jag vet vad det är och vad jag kan göra åt det. Thank you.
We'll be right back.